Tjenare grabbar och välkommen till en ny träning! Jag tänkte att vi ska köra lite tuffa tacklingar idag. Och så har vi en ny lagkamrat, Freddan. Ja, välkommen Freddan. Hälsa på den lagkamraten så kör vi igång. Ja, jag tänkte att vi börjar med hörsekvensen här då. På hörna så gäller det att ha jävlar i namma. Så det finns ju lite knep. Jag lärde mig några i militären, så kläm dit dem från fungen bara, så att det svider och till ordentligt, så hoppar du upp och så klappar du in en ribba in. Har vi någon frivillig jag kan testa på? Ja! Här gäller att det går jävligt snabbt grabbar, så att han inte hinner göra det för er, så det är något sånt här. Vad fan håller du på att stanna för? Det ska göra ont, va? Ska jag göra ont för helvete? Grabbarnas... Svennar jag.